Ja, efter 4-2 hemma på Hovet mot Mora har vi Djurgårdens tränare Robert Kimby med oss. Härliga 3 poäng. Vad säger du om den här matchen? Men jag gillar vår match. Jag tycker att vi kommer ut bra i första perioden och liksom tar tag i matchen för vår egen del. Tycker vi svarar bra när de får en 1-2 reducering där. Men andra perioden där, om jag ska ändå säga att det känns lite som vi kommer ut och lite letande eller jagande första 6-8 minuterna. Jag tycker vi växer in i den bättre. Gillar vår tredje period. Även om vi släpper 0-1 så tycker jag nästan att det är en av våra bättre tredje perioder när det handlar om att liksom, om man ska nu kalla det, stänga matchen och spela här matchen. Tycker vi gör det på ett bra sätt med bra värderingar och mycket liksom spela där starkt på pucken i deras zon. Tack för det. Vi gör så att vi släpper frågan fri. Tackar, jag börjar. Om det är okej. Absolut, kör på. Det kändes eller såg ut som det var mer aggressivitet idag i spelet. Jag tycker, som jag sa, jag gillar våra matcher. Jag gillar hur vi kommer ut i den och liksom åker mycket skridskor. Så får vi någonstans en utdelning på det också som bygger energi. Men ja, jag håller med. Jag tycker vi är bra aggressivitet idag. Och även spel framför motståndarmålen. Så här, det blev ju skymningar och mål därigenom. Är det något jag pratat om? Liksom, eller? Sen dag ett, eller på att säga. Så att det har inte varit mer nu än vad det varit tidigare. Utan, vi får till 2 bra mål på det idag, vilket är bra för oss och det är viktigt för oss. Och sätter någonstans tonen i matchen för oss också, som liksom att fortsätta använda backarna på ett bra sätt, vilket jag tycker vi har möjlighet till idag. Linus Klasen spelar inte. Vad tycker du att det fick för någon form av liksom effekt på ert spel? Och så där? Nej, men jag skulle inte säga att jag vill gå liksom in i att det ger en effekt på vårt spel. Jag skulle vända på det och säga att jag tycker att de som spelar gör det jäkligt bra. Liksom. Och sen, han har ju varit viktig för oss i matcher tidigare också. Så jag tycker inte man ska vända det åt det hållet, utan jag tycker man ska vända det på att okej, de som får chansen idag, de är verkligen där och trycker på liksom, och bidrar allihopa till att vi ska ta de poängen. Skulle komma till det, för att i powerplay så har han ju varit väldigt bra. Stått för liksom assist i hälften av era mål där. Vad tyckte du om ert powerplay idag då, utan Linus? Men vi har ju 5. På har man 5, då vill man göra mål. Så är det bara. Det bör man inte hymla med. Jag tycker att vårt första och vårt sista är bra pucktempo. Jag tycker att, men egentligen det andra och tredje så blir vi ganska slarviga med pucken. Och sen, vi hade kunnat kanske haft lite flyt och peta in någon idag, men nu blev det inte så. Också 2 ganska helt nya uppställningar som vi får jobba lite grann med idag. Så att, men grunga vidare imorgon. Viktor Eklund såg ut att gå ut där. Jag har lite ont efter någonting i första perioden. Vad var det som hände där? En magisk skottäckning. Så får vi ta det därifrån. Jag har inte pratat med honom, men och jag har inte hört liksom vad de sa heller, men att han inte kunde fortsätta. Du är inte orolig för på sikt här? Nej, alltså det beror på vad man ser på sikt. Då. Sikten till morgon eller sikten sent i mars. Där. Men jag har ingen aning, utan vi tar det liksom imorgon här, får vi se. Och så får vi göra utvärdering och så jag kommer få veta förr eller senare, tänker jag. Tack. Tack så mycket. Vi ses.